Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna månadens Look Fantastic box. Och som vanligt ska ni alltid se mina videor med Look Fantastic som reklam. För jag är numera ambassadör för Look Fantastic, vilket betyder att jag får en fast summa pengar varje månad för ett visst antal videor etc. Och jag älskar Look Fantastic, har prenumererat på tjänsten väldigt länge. Det finns flera år utav material på min YouTube-kanal om ni är sugna på att se mig från början här på kanalen. Men idag ska vi öppna alltså årets sista månadsbox och jag är så taggad. Jag har också en liten extra box här. Om ni tittade på mina videor tidigare i förra veckan, då la jag upp två stycken typ Team Fantastic boxar, alltså typ mer kurerade boxar, och jag har fått hem en till sån, men jag tänker inte att jag gjorde en separat video, så jag kommer visa den i slutet, för det är en ganska liten box, eller om man ska säga. Men det här är Look Fantastics månadsbox som jag tänker att vi hoppar in i. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Ni är jättemånga som tittat på mina videor men som inte prenumererar, så gör det tycker jag. Så här ser det ut, här är ett litet informationshäfte som ni vet att jag inte tittar på i förväg. Jag har faktiskt råkat se några spoilers för den här boxen, för folk är så duktiga på att lägga ut dem innan min hinner komma liksom. Och de lägger ut det utan någon spoiler warning, det gör mig mycket upprörd. Och då hinner jag se, men tur är att jag har dåligt minne, för jag glömmer bort. Här är det sånt här i den här månaden. Det är alltså guld. Blå. Nu vill vi fortsätta, jag tar någonting här i först. Det första som vi har fått i månadens Look Fantastic box är från märket Jekka Black. Blek, oklart. Det är Glow Drops Highlighting Primer for Face. Vegan friendly, cruelty free, och det är i färgen champagne. Champagne, champagne. Låt oss se, så här ser den alltså ut. Ska se här. Den är plomberad, då vill jag, jo jag fuck it. Den här, jag älskar ju sånt här. I love it, jag har as mycket glow idag. Som ni ser, den här videon kommer här något framöver. Ska vi se här. Oj, den är mer guldig än champagne om jag får säga mitt. Slänger iväg den jävla kartongen. Mer guldig än champagne. Men väldigt, väldigt fin. Mycket highlighter, mycket skimmer, kolla min hand. Oh lord. Oh my god, men den var fin, den var jättefin. Glow Drops Prep and Brighten Your Complexion for a Healthy Natural Glow. Den är väldigt glitterig. Och det gör mig absolut ingenting. Utan, men det beror på vad man tycker om. Alla gillar inte glitter, en del gillar bara glitter etc. Men den här var jättefin. Men jag tycker att det är mer utav en guld än en champagne, om jag får säga mitt. Vad ska jag nu kladda av med det här någonstans? Om jag drar upp klänningen lite, för jag har en klänning på mig, kan jag då lägga det på lite längre upp på längre, som tror ni. Sedan har vi ifrån Percy och Reed, som är ett hårmärke i Storbritannien, jag tror att de är brittiska, så är det deras Session Hold Hairspray Reassuringly Firm. Jag älskar ju hårspray. Jag har gått från att inte öppna någonting till att tydligen öppna allt. Jag har lite dålig lukt efter att ha varit sjuk. Men det luktar inte så starkt. Det luktar som hårspray. Jag har inte så mycket att säga mer än att jag älskar hårsprayer. Och den kommer garanterat att gå hem hos mig. De hårvårdsprodukterna som jag använder allra mest, förutom typ schampo, balsam, mask, så är det ju torrschampo, texturspray och hårschampo, eller hårspray. Det sparar jag typ alltid om jag får i någonting. Sedan har vi en pensel ifrån Brushworks, och det är en sån här dubbelsidig pensel, ni vet att det är inte en av mina favoriter. Jag gillar Brushworks, men jag gillar inte deras dubbelsidiga penslar, för att jag vet inte hur jag ska applicera dem. En ganska bred platt pensel och en snedskuren pensel, som tyvärr ser ganska tjock ut, passar bättre med ögonskugga tror jag, än bryn eller så. Men spännande, det står bara double ended eye brush. Den här innovative dual-ended design, vadå innovative, förlåt, men dubbelsidiga penslar har funnits sedan 1862. Det var ett skämt, alltså jag har ingen aning om, men alltid. Men det är i alla fall en eyeshadow shader brush och en eyeliner brush in one. Skulle vara skitbra om man gillar att göra de här looksen som jag gillat jättemycket på senaste, med en utsotad vinge typ. Oh, oh, I like it. Jättebra grej att få i en box. Det är bra mix hittills. Det var länge sedan tycker jag som vi fick lite mer sminkprodukter, så det tycker jag är jätteroligt, det vet jag att många av er tycker om. Sedan har vi, oh, ytterligare sminkprodukter bara för det, ifrån märket The Balm har vi fått deras Metal to Petal Vava Vroom Cream Eyeshadow. Hur öppnar jag det då? Ja, jag bara öppnade så här. Okej,
Den såg inte så inbjudande ut om jag ska vara ärlig. Det är en mörkbrun med blått, kanske skimmer. Jag vill inte röra den för tyvärr så är singelskuggor inte någonting som jag kommer till användning här hemma. Och inte heller krämskuggor så himla mycket. Shift into overdrive, men den såg väldigt fin ut så här förpackningen och så. The Balm är verkligen underskattat tycker jag. Jag tycker det är tråkigt att de inte får så mycket uppmärksamhet som de förtjänar. Men roligt, Vava Room alltså. Cream eyeshadow. Spännande. Var det någonting mer? Hur många är det? Oj, jo. Det är två saker till. Sedan är det ifrån Avant. Så har vi fått deras Pro Radiance Brightening Eye Final Touch. Det här är alltså en ögonkräm antar jag. Den ska ha hyaluronic acid, propanediol och kollagen bland annat. Spännande. Tycker mycket om ögonkrämer. Speciellt innan jag ska sminka mig. Så märker jag en stor skillnad om jag använder ögonkräm eller inte. Så det är väl roligt. Avant är ju ett väldigt dyrt märke. Vi har fått ganska mycket från Avant inom åren. Både i adventskalendrar, boxar etc. Och det är ett märke som ni verkar tycka väldigt bra om. Så kul med en ögonkräm. Och sista produkten. Som vi får i årets Look Fantastic boxar. Alltså hur fint var inte det här hörni. Det är ifrån märket Medicate. Och vi har fått deras Hydro 8B5 Light. Nej, Liquid Rehydration Serum. Som Medicates återfuktande serum helt enkelt. Jag har faktiskt sparat den här. Jag la upp en video för väldigt nyligen. Där ni fick se allting som jag sparade ifrån mina adventskalendrar. Och full size produkten utav den här är en av de sakerna jag sparade. Och Medicate är ju tydligen skitbra. Så jättekul, jag kanske sparar den här istället för den stora. Eller kanske båda tills jag vet vad jag tycker. Men jag har hört så himla mycket bra om den här. Vilken jävla box, vi snackar hudvårdsprodukter. Vi snackar skugga, vi snackar borste. Vi snackar en jättefin highlighter eller bas highlighter. Och ett hårspray. Trevlig storlekar, det är 6 produkter. Jag tror att jag kommer spara allting utom krämögonskuggan och borsten. Ett, jag har jättemycket penslar. Och behöver inte en till, speciellt inte en dual-sided. Och jag använder inte direkt krämskuggor. Så allting kommer jag nog behålla förutom den. Så himla roligt. Så kul, det var alltså allting från månadens Look Fantastic box. Sen fick jag ju då den här. Jag vill uppmuntra er att se de andra. De som jag redan har öppnat är alltså en hudvårdsbox med typ en startkit. Vi snackar solskydd, rengöring, allting. Så fruktansvärt bra. Samt en billigare hudvårdsbox med Garnier och L'Oreal, bland annat en riktig glow boost liksom. Och det här är en utav två. Jag vet inte om jag kommer få den sista också. Men jag har redan tjuvkikat den här för jag hade ingen aning om vad det här var. Det här är en hårbox. Jag kommer länka den här nedanför. Men det är alltså, jag tror jag måste ställa den här någonstans. Jag ställer väl den här bredvid mig. Det är alltså ifrån märket Paul Mitchell. Och det är himlans massa grejer här i. Framförallt så är det ett shampoosystem. Det är Paul Mitchells Shampoo One. Och det här är med full size allihopa. Det är en everyday wash för att balansera huden, eller hårbotten och håret. Sedan är det Shampoo 2 som är clarifying och tar bort alltså produktuppbyggnad i hårbotten. Spännande. Och sedan är det då balsamet. Och det ska ju då vara för att återfukta hårstrått givetvis. Alla de här är lite kladdiga så någonting har läckt. Men jag ser ingenting som har läckt så jag vet inte vad det är. Men det är ju skitsamma. Men det är alltså 2 shampoon och ett balsam. Jag måste läsa på mer om den här serien. Men jag har ju precis, ni har inte sett den videon här, men det kommer här nu närmaste veckorna. Det blir lite så här mindre video nu vid jul och så. Men en full recension på alla Olaplex produkter. Och det är dags för mig att testa någonting nytt om jag vill det. Och de här kanske får åka in, de här ser jättespännande ut. Så shampoon och balsam, jag ska ställa dem här. Och sedan så är det en Paul Mitchell Firm Style Freeze och Shine Super Spray. Maximum Hold Finishing Spray. Så det här är alltså någon typ av hybrid mellan kräm att sätta i håret och hårspray. Jag har ingen aning, det står bara spray on to finished style. Jag vet inte vad det betyder. Oj, nu fick jag lite här. Men den luktar hårspray liksom. Så om det är någon som vet exakt vad det är för någonting så let me know. Och de avslutar också boxen med från någonting från Ava Pui.
Och det är en keratin intense treatment som ska, jag antar att det här är som en hårmask som man då ska bygga upp. Och gud vad gott det luktade. Jag tror att det är den här som har läckt, ser jag nu när jag öppnade själva korken. Men det här är alltså en keratin intensive treatment. Så det var allting som var, eller allting, men det var det som var i den här boxen. Och det är en så fin box. Jag kommer lämna länken till den här och de andra två hudvårdsboxarna under den här videon om ni är sugna på att handla dem. Men det verkar vara sjukt populära, för att jag vet att någon av de andra boxarna sålde slut. Jag tror att de också har en living proof sån här som jag hoppas att jag kommer rulla hem till mig. Men de här har jag ju då fått såklart utav Look Fantastic, eftersom det är ett betalt samarbete med denna videon. Men tack för att ni tittade på dagens video. Jag hoppas att ni tyckte att det var roligt. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!